När man säger Hanken så tänker jag nog på en kraft i samhället som skapar synergier mellan affärsvärlden och den akademiska världen. Men framförallt tänker jag nog på kunskap. Och med kunskap tänker jag på sanning. Sanning som man lyckas få fram ur det praktiska och skapa till kunskap. När jag skulle välja universitet så tänkte jag väl främst på att få en utbildning och examen. Men när jag började Hanken så insåg jag att jag fick något mycket mer värdefullt. Och det är helt enkelt det här nätverket som ju är så otroligt betydande. För att kunna skapa mer värde, eller få mer värde ur din examen, så behöver du nästan få det här nätverket. Och det lyckades vi få här via Hanken. Grattis Hanken i Vasa, 40 år!